I januari så åkte Jennifer, Stina och Sara till USA för att hälsa på Rachel. Och vi hade höga förväntningar på att få riktigt bra filmmaterial och riktigt härligt Utah powder. Men det blev inte riktigt som vi hade tänkt oss. Mitt, Saras bagage var kvar i Västindien, så jag anlände till Utah i shorts, skidjacka och pjäxor. När väl bagagestrulet löst sig så hade väderleksrapporten slagit om, högtrycket fastnade över Utah och snön ändrades drastiskt från riktigt bra till dålig. Ju längre in i högtrycket vi kom, desto mer fick vi använda vår fantasi för att få till bra film. Awesome day, super fun. Entusiasmen var fortfarande stor och dagarna fylldes med massor av åkning och lite sömn. Vi hade inte en lugn stund med Rachel och hennes galet roliga vänner. Is that close enough? Den enda vän som saknades var Jeanette som befann sig i Europa. Jag stannade kvar för att filma och fota med Sweet-teamet. Vi hade några riktigt lyckade veckor med både snö och sol. Producerade mycket material och jag blev väldigt peppad att åka tillsammans med både svenska och norska killar. Höjdpunkten var att vi hittade en unik liten ort i Frankrike, Abries, som hade mer snö än något annat område för tidpunkten, och vi hade hela berget för oss själva dag efter dag. Månaden avslutades med att Jeanette och Stina åkte till Ryssland för att tävla i första världens svåraste OVAS-tourstoppet. 60 toppåkare från hela världen invaderade berget i den lilla orten Krasnaya Poljana. Och tävlingen resulterade i en fjärde och tionde plats för oss. Det är jättekul att projektet har kommit igång och vi är superpeppade, och det är bara att fortsätta följa oss på generationflinga.com.